Hej hej och välkomna till Fig Whip och lite Heroes of the Storm där jag och Whippy på sin konstiga häst. Ja, enhörning heter det. Yes. Och jag har min My Little Pony. Du tar längst upp eller? Det kan jag. The gate shall open in 10 seconds. In 10 seconds. Eller ska vi hålla varsin? Nu går det tre härifrån. Ja, men skit i den där tomten. Det är den där tomten som är borta, säger inte vi. Nej, jag vet inte. Varför? Det är ju som den där thumbnailen jag gjorde när du pruttade regnbågare. Trevligt. Ha? Din häst. Ja. Varför är det ingen i mitten? Varför är det ingen i mitten för? Gå inte för nära nu, Figge. Ja, men jag har väl spelat det här tidigare, lille vän. Lugna ner dig. Ursäkta, men det var inte jag som gick nära. First kill! Nej, det hade varit nice om jag hade kunnat få den just. Ja, så har vi en jävla Diablo som bara står i basen. Nice. Ich komm. Krit fick jag! Gillar du med? Den där Denmon tror jag vi kan ta ut faktiskt alldeles strax. Det är mycket möjligt. Heroes, night will fall in just a few moments. Ja, det är lite svårt att spela in sådär för egentligen. För man är så koncentrerad. Ja, jo. Tänkte se om... Jag sticker tillbaka och hämtar fixa mana. Det hade varit nice ifall den där jävla tomten, Ardath, kunde gå i mitten. Ja, jo. Men då går vi ner i mitten då. Ja. För att annars är de... Annars är... Den helt fri. Japp. Nej, fast det är en jävla illedan där. Ja, börja samla seeds. Ja, den där Ardath är ju helt dum i hela. Han följer efter nu, eller? Ja. Oh my god! Ja, då tar vi upp igen då. Måste samla seeds. Och så kommer de. Åh, vänta nu! Nej, jag är död. Vi kommer losa det. Jag bara känner det på mig. Ingen fara. Det är ju ingenting. Ska vi se vad händer med Diablo? Han springer där i härjer. Jag ser. Du dog Diablo. Ja. Du ser. Päron. Yes. Päronfoster. Där har vi en jockeys. Ja, försöker ta de här då. Seedsen är nere. Ja, jag ska bara fixa lite mer mana. Alltså, det är en boss va? Jaha, de... Så tar de självklart där uppe. Ah, ja, då får jag backa tillbaka. Ja. Vad sa du? Vi ska uppåt igen. Tydligen. Ingen fara grabbar, jag kommer uppåt. Alltså, det är ju päron i vårt lag. Så enkelt är det. Ja. Klassiker också skilja på laget. Men ja. Ja, fast alltså... Vi hade ju kunnat vara friare där nere. Alltså. Ja. Tror jag tar... Den där bossen där, han är jävligt på att slå sönder saker. Nej, skunkhål. Ah! Jag hade nästan... Vad heter han? Jävla demon Diablo-nissen. Ja. Ligger det... Aha, där låg det lite... Okej. Där är någon stealthad nisse här då. Yes, I see. Ja, jag sticker bara tillbaka och fixar. Ja, jag det också. Ja, ska vi gå ner på mitt? Ska vi gå ner längst ner eller? Ja, det gör vi. Och se hur lång tid det tar innan de kommer dit. Hela vårt lag går ner i botten för att vila. Ska vi ta över ett camp först? Det här ja, vi kan köra båda campen. As you wish. Killed by Grumble! Alltså vi skulle behöva ta, vad heter det, blomsterfacet här nere också. Ja, jag ska bara ta och sticka tillbaka innan man kommer att döda mig. Blomsterfacet? Ja.
Blomsterfacet. Ja, ja, du menar den, ja. The path leads this way. Nu är det någon som kommer i mitten och så är det någon som längst upp. Om den kommer i mitten och jag kommer vara så död nu för att folk är så jävla sege. Ja, nödöd. I shall not let you die. Aj, kom igen! Nej, vi har losat där. De är två levlar över oss. Let's try that again. Det ska ett jävla mirakel för att vi tar igen det här, alltså. Fan, jag hade han redan nere på noll och ingenting. Fruktansvärt jobbigt. Ja, men nu tar vi mercenary campet istället för det som vi faktiskt behöver. Skitbra jävla tomtar. Ja, vi tar det här då så blir det över nu. Chusa talent! Nu kommer de. Hela gänget kommer här. Är det någon som är low där, eller? Nej. Vi var lite samlade nu kanske. Nej, det kan vi inte, för du är där nere. Ja, men vad fan, jag var tvungen på. Åh, den där var close. Det är, om alla inte går... Nu har vi liksom fyra pers här med oss. Ja, jo, men de är fyra pers här uppe också. Vi behöver ta blomsterjäveln här. Ja, de bara väntar ut. Där kommer han. Oh, de är ute efter mig. Jajamän, det är de. Sådär ja. Där dog lilla Asmodan, jag vet, så heter. Det är jävligt bra att vara en mage, för då kan man frysa folk. Ja. Kan någon ta en diablo tanka, trallalalala. Ja, men det får jag han där nu. Du vet att de har tagit över våran bas här, va? Ja, fast det där är inte så farligt, känner jag. Alltså, nu får ju vi vår, vad heter det? Gubbe. Vi får gubbe, ja. The dawn has come, heroes. And with it, my children. Du springer upp, jag kommer. Harvest the result of your efforts, heroes. Ja, okej. Det var Diablo som dog. Då har vi ingen... Ja. Terror has come to life. With me, alla springer uppåt. Så går det. Det är så det går till i det här spelet. Det är tydligt här. ASAP! Hopp! Aj. Han dogade mig. Nu får ni fan ta han! Tre mot en nu. Ja, fast tre mot två var det. Och Diablo springer själv, så att jag hoppar ner, healar och springer efter dem. Ingen fara, jag kan stå död. Alltså, det är inte Diablo som egentligen ska säga följ efter mig, utan när han ser alla är uppe i noll, då kan han ju faktiskt gå dit. Ja. Päron. Jag går ner nedre nu. Akta ovanför dig där, akta ovanför dig så. Ivan Alott. Vill ha dig. Tar vi dem. Nej. Det var bara kopian. Vi fortsätter väl hjälpa till här då. Döda lite saker. Jädrar. Åh, hon är så nästan död, alltså. Ja. Nu är det dags att röra på sig, tror jag. Nu drar vi. Nu kommer de med alla sina... Jajamän. Du har ingenting att fly med, eller? Nej. Jag har liksom ingen... Jag skulle kunna tänka mig blink eftersom mages har blink, liksom. Men no. Icke så nicke, du. Icke så nicke.
Your fate is sealed. Night falls, heroes. How I love. Är det dags att fixa jävla... Ja, den där var ju bra. Vad heter det? Seeds. Campy camps. Ja, seeds. Tänker jag om ett par sekunder. Ja. Oh. Men vi tar de där mercenary campen först då. Ja, jag tänkte åka tillbaka och hila sig fräsch inför natten. För det är 5 sekunder kvar. Inför natta. Ja, nu har vi tagit igen en level i alla fall. Ja, ish. En halv. Så. Level up. Donkey donk. Tackar, tackar. Nu är de här nere, vet du. A clever ploy. Så fort det går att döda sådana saker med... Nu är de här uppe. Bara nice! Jag fick kopian! Alltid så liksom. They shall feed my children. Ska vi ta den här gubben här, eller? Yes. Vad arg han är? Ja, han är jätteupprörd. I mitten nu. Åker vi på storstryk. Right. I mitten åker vi på storstryk. Nej, jag är en jävla blomma! Du är en liten blomma! Jävlar! Gud, på här nu. Ja, vi åker på den här. Hatar de där kopierna alltså. Hatar de det? Hatar de? Ja, de är helt bedrövliga. Ja, det är en kopia. Det är en kopia. Lika bra att få bort den liksom. Ja. Nu har vi en boss kvar så får vi upp vår egen. Om vi tar den grönsaken. Yes. Choose a talent. Yay. I depart. Jag måste bara ta och fixa lite liv och skit. Mm, jag ska försöka denya dem så länge. Nu är jag körd. Jag inser att jag är körd. I depart. Sounds interesting. Åh, oh, men jag hatar Ilja! Åh, ja, jag är så död. Jag visste att jag var död om jag gick upp ensam där. Ändå ser jag det. Ja, och ni håller på med dem där. Och... Åh, fan. Måste ju döda dem, jag kan inte bara sticka dem. Vi har 92 av 100. För att få vår blomma, liksom. Ja. Men nu får de den. De är samlade där så att... Vart är de då? Vid blomman. Vart fan är ens blomman? Hopp, där är de! Så där tappar vi en halv goden. Ja. For now. Let's try that again. Här är de, ja, hej och hå. Längst ner, eller i mitten med den. Kändes som att den här matchen var körd redan från början. När folk inte kunde ta rätt linjer liksom. Lines. Vad dummarna som går in där. Vad dumma jag som gör sådär. Och...
Så ja, ner med han. Finally. Swift and silent. Åh, oh, lag. Lag för mig nu. Wow! Lag för dig också. Var den där jäveln då? Ja, men attempted to reconnect. Nej, ja, vi fick han ändå. Det är det första. Oh. Ja, jag överlevde i alla fall. Ja, botten. Men du, vi fick han också. Ja, det var ju trevligt. Ja, det är den första gången som hände. Han gick in och tankade fyra pers, det var bra gjort. A clever ploy. Jesus. Nu kommer de, hela gänget. Jag tog den köttar ju loss alltså. Skulle vilja se att man är mer än två pers i samma team också. Som faktiskt kan prata. Nu laggar det igen. Fan vad trött jag blir, kom hem. Har du ringt till kom hem? Ja, de har sagt att de har åtgärdat det. Och då kan du ringa och säga, det har inte åtgärdat det. Nej, ni får ju men betala med en fet jävla checka. Det är alltid så att först är det finns en liksom speciell, vad ska man säga, kedja för att komma hem. Och det är så här, har du startat om modemet? Ja, det har jag gjort. Har du startat om datorn? Ja, det har jag gjort. Okej, okay, men då kollar vi på det. Ja, nu har vi fixat det. Och sen så dyker det upp igen en vecka senare liksom. Ja. Jättebra fixat liksom. This server is 7 sekunder före mig. Okej, okay. Nu har jag synkat. Och jag är fan hur långt fram som helst. Jag kan lika gärna ta de där nissarna. Ja, kör på det bara. Vem fan har liksom vi kan få nu? Exp. As you wish. Vi behöver folk. Night falls once more. Nej, jag är trött jag blir. Kom hem. Ja, du är här i alla fall. Nu springer du hem. Ja, men det är botten. Jaha. Du har så tappat det helt, man. Attempting to reconnect. Och där, nej. This server is ahead. Fan. Ja, 5 sekunder till natten kommer nu. Kom på mig. Okej. Okay. Ja, du. Vidare. I'm on you. Ja, nu får vi hoppas någon idiot ta den där. Och så skjuter jag den för kort. Ja, vi fick dem. Är det? Nej, det är ingen som rör den. Okej. Okay. För att vår take its power. Ja, då får väl jag ta den då. Ja, men jag tror att de är inne och tjafsar i vårat lock. De är inne och tjafsar i våran boss. Så, nu tjafsar de inte så jävla mycket längre. Vart är våran boss då? Där då. Tänkte att vi använder våran boss för att ta den där, ja. Upp här, till och med. Du använder våra boss för att ta den andra bossen. Ja. Vad gör den där gången? Så ja. Så, nu har vi ju snart nästa, vad heter det, golem. Flott. Very good. Nu tar vi över eller mitten? Vi tar nedre nu. Ja. Nedre banan. Jag har 40 sek kvar innan den här nissen dör. Ja, men då är det bara att köta. Jag kommer nedre. De är i mitten. Ett helt gäng. Passa på att ta ner det då. Alltså på riktigt. Ja. Varför kan jag inte... Jag kan stiga tillbaka.
I can go get them. Your terror has fallen. Your terror. But meat and flesh once more. Oh. Ajajaj vad jag dog. Jag fixar en jättelow där tog han ändå. Tack så mycket. Våran core health håller på att stryga med. Okay. Det missar jag helt. Ja, vi kör då. Skynda dig med mitt frysan då. Frysan. Ja. Där dogade vi. Vill ni se mer Heart of the Storm, Heroes of the Storm, så skriv gärna där. Lämna gärna en kommentar, tryck tummen upp, prenumerera inte du gör det. Det kommer troligtvis lite mer sånt och så förhoppningsvis ett fullt lag då. Tack för att ni har tittat. Yes. Ha det bra. Hej hej. Hejdå.